Varsågod. Ta broccolin då. Nej, det är farligt. Jag smakar lite. Varsågod. Ta munnen då. Ska du ha en liten bit först? Tänk dig. Smaka på den. Kan du ta den själv? Du kan hålla den i handen. Den är inte farlig. Den är inte farlig. Känn lite på den, hur den känns. Jag har en liten mojsig.